människor som är rasister är rädda för att säga neger. Men om man säger neger är man inte rädd för att vara rasist. Speciellt om man som jag själv kallar sig själv bög. För säger man att man är bög, då får man säga att en svart människa är neger. Då är man inte rasist. Ja, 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 det är klart man kan göra det. Det är inte en annan sak att kalla sig själv. Det är etiketter man sätter på andra eller på sig själv. Inte olika saker. Nej, jag är aldrig rädd för folk som talar klarspråk. De är aldrig farliga. De farliga människorna är de som är politiskt korrekta och slänger sig med lite fina ord och är känsliga med vad de uttrycker. De ska man se upp med. De värsta rasisterna i Sverige bor inte i Hällefors och röstar på Sverigedemokraterna. De värsta rasisterna i Sverige bor i Bromma och röstar på Folkpartiet. Det är de farliga rasisterna. För det är de som går omkring med näsan i vädret, åker till Thailand på semester och tror att de inte är rasister.